Hej, jag heter Mikael Novik och jag vill bli en svensk politiker. Jag har startat föreningen Kristen Enhet som är en konservativ kristen förening för svensk politik. Jag hoppas att ni vill rösta på mig så att jag kan göra svensk politik från statligt håll. Jag vet att islam är fientligt till alla svenskar, till det hela svenska folket. Och jag vill skydda svenska liv och intressen. Och därför så vill jag bekämpa islamiseringen. Jag är polsk person, men ändå en svensk medborgare. Jag vet att Polens kung, Jan den tredje Sobieski, försvarade hela Europa från islamisering år 1683, den 11 september. Jag vet också om det armeniska folkmordet år 1924, den 24 april. Det började då. Då mördade man 1,5 miljoner kristna armenier i området där turkar, muslimer, for fram. Islam är en avskyvärd religion med pedofili och krigshets. Det är viktigt att vi avislamiserar Sverige starkt och fort. Våra politiker i dagsläget gör för lite, även inom Sverigedemokraterna. Stöd mig. Jag vill ha ett bättre Sverige. Tack.